aj, aj, där kan ni själva se hur det går på sne. Om man tror att man är bäst, ja då blir det ingen fest. Fatta nu varandras händer, så läker jag grisen och ljuset jag tänder. Det är bra nu, det är bra nu. Du tar ett större blås imorgon, för det där försvinner snart. Fortsätt, flickor, fortsätt. Nu har vi lärt oss vad som är rätt. Att hänga på samma gren är inte lätt. Men tack vare tomteblåsfen har vi frid i vår gran. Och vi får äntligen fira dopparedan. Detta blir så himla fint imorgon. Det blir grön. Det är så vackert. Men jag sa att det är så vackert. Kan inte du säga något? Jag får inte fram ett ord.